mest på gott. Ett av de frommaste områdena i Sverige. Det går, men det kanske inte är helt självklart att säga att man inte tror på något eller någon. Här möts kristna, muslimer, buddhister, judar, sikher, hinduer med flera dagligen. På härliga Hammarkullekarnevalen visar Hammarkullen sina allra vackraste sidor. Då är det roligt att vi från olika religioner får vara med på ett litet hörn och be för en sprudlande härlig karneval. Och vi som ska be, eller de som ska be, är Peter Borenstein, rabbin, ordförande i Göteborgs interreligiösa råd. Gora Haridas från Krishna-rörelsen. Emanuel Furbacken, pastor i Mariakyrkan i Hammarkullen. Fader Besim Kurt, präst i Sankt Johannes syrisk-ortodoxa församling i Hjällbo. Fader Dragan Mihailovic, präst i